Ställa frågor, få svar, alternativa vägar mot krafterna som styr. Expandera våra tankar från Sverige till resten av planeten jorden och bortom detta universum. Detta är Från jorden till universum med din host Robin Maxic. Välkommen alla lyssnare till ännu en podcast. Denna gång är ämnet alternativ historia. Alltså vill säga, frågan är vad som skulle ha skett ifall att. Dagens program handlar om andra världskriget. Dagens program blir en historisk dokumentär med en blandning av fiktionistisk berättande och historia. Namnet på denna alternativa historiepodd heter 3942. Låt oss börja. Låt oss resa tillbaks i tiden. Kapitel 1. Männen från framtiden. Klockan hade passerat 11 på natten. Datumet var den 1 december 1938. Området var Schwarzwaldskogen i Baden-Württemberg i sydvästra Tyskland. En liten militärpatrull åker igenom den kolsvarta skogen på väg till den närmaste militärbasen när plötsligt ett bländande mörkblått ljusklot syns trängas igenom träden till deras vänstra sida. Militärpatrullen stannar till plötsligt. De beväpnade soldaterna och schäferhundarna hoppar ut. Skyndandes mot det okända ljuset och oväntades på vad det kan vara, finner det till slut 100 meter in i skogen ett 50 meters avrundat nerbränt skogsparti. En svag blåaktig dimma skingrade snabbt undan och ut ur den syntes 5 svartrockklädda män. Schäferhundarna morrade och skällde mot det medan soldaterna skrek högt mot det, upp med händerna på tyska. En av de svartklädda männen, mannen i mitten, bar på en enkel svart väska. Han tände en cigarett utan rädsla och svarade tillbaka på tyska. Vi kommer med kunskap om att vinna kriget. Klockan hade gått och blivit 11:30 och den cigarettrökande mystiska mannen i svart satt i det gråa förhörsrummet bakom ett bord. Avslappnandes inväntades på den person som skulle komma och förhöra han. Plötsligt öppnades dörren upp och instiger en svartklädd SS-officer in, bärandes på den mystiskt svartklädda mannens väska. SS-officeraren drog ut motståndets bordsida stol, sätter sig ner och placerar på bordet väskan. Han började tala. Jag är SS-gruppen Führer Karl Wolf. Jag blev informerad att du tillhör en grupp som kan hjälpa oss segra i ett krig. Vi har försökt öppna upp din väska men har ej lyckats. Ingen identifikation, dokument. Jag antar att ni är brittiska spioner. Den svartklädda cigarettrökandes mystiska mannen svarade tillbaka. Mitt namn är Alfred Richtman. Jag och mina män är vetenskapsmän. Vad vi har med oss kommer att förändra denna värld för alltid. Om du låter mig så kan jag öppna upp denna väska åt dig. Jag kommer då att visa dig något som någon annan människa i denna tidsperiod har aldrig någonsin tidigare sett eller kunnat drömma om. SS-gruppen Führer Wolf sköt fram sakta mot Richtman väskan. Richtman vände på den. Han lutade sig fram nära mot den lilla silveraktiga plattan i mitten av väskan. En svag mörkblå lampa lyste upp hans ögon. Direkt efteråt hörs ett litet klick och väskan öppnas upp. Richtman visar upp innehållet för Wolf. Flertalet välorganiserade dokument och en liten svart låda, tillräckligt stor för att hålla i en hand, syns liggandes i väskan.
Richtman plockar ut den svarta lådan och säger: "Du förstår, SS-gruppen Führer Karl Wolf, vi kommer från framtiden. Det jag har i min hand är något som vi kallar för en hologramprojektor. Detta är en liten dator som håller en stor mängd information. Beskåda framtiden." Richtman trycker på den endaste knappen som är synlig i mitten av toppen på den svarta lådan. Omedelbart projekteras fram en liten hologrambild av jorden. Han lägger ner lådan på bordet och flyttar undan hologrambilden av jorden. Ett flertal olika filer projekteras fram. Han passerar förbi med sin hand 10 stycken av det tills han finner en fil med det tydliga namnet "Våran värld och imorgon". Han trycker på den och framför SS-gruppen Führer Wolf spelas fram ett kort videoklipp om den kommande världskonflikten som idag känner till under namnet Andra världskriget. Klippet visar hur Tyskland förlorar det allierades atombombsangrepp, fortsättningen in i kalla krigets skeende, testningen av kraftiga kärnvapen, nyhetsreportage, jetflygplan, raketer, månlandningen och ända in till år 2025. De fem männen, tidsresande männen i svart, transporterades samma natt till Berlin för ett direkt möte med självaste Führer. Dörrarna till rikskansliet öppnades upp av två svartklädda SS-vakter. De fem tidsresande männen leddes in av SS-gruppen Führer Karl Wolf. Ståendes vid fönstret stod ledaren av Tredje riket, stirrandes ut över det nya Berlin. Dörrarna stängdes igen. Wolf saluterade och talade till Führer: "Min Führer, jag kommer med de fem männen som vi fångade in i Schwarzwaldskogen nu ikväll." Führer vände sig sakta om och gick fram mot det med allvarlig blick och började tala: "Välkommen. Jag blev informerad om en fantastisk berättelse. Något som kan bäst jämföras ur en fiktionistisk fantasiberättelse. Att fem män infångades i tron att det skulle vara spioner. Men som visade sig vara fem vetenskapsmän från en framtid och som har kommit tillbaks till detta år för att hjälpa Tyskland att vinna ett krig. Säg mig, vem av er är Alfred Richtman?" "Det är jag, min Führer", svarade Richtman tillbaka, stående i smitten. "Säg mig, herr Richtman, från vilket år kommer ni?" frågade Führer. "År 2025, svarade Richtman. Führer stannade till och tänkte och frågade en till sak: "Och i eran tid existerar fortfarande riket?" De andra männen i gruppen tittade med en svag, oskön känsla mot Richtman som nästan började darra i sitt svar men höll sig samman. Han svarade: "Nej, min Führer. Du ledde Tyskland in i andra världskriget den 1 september 1939 mot Polen. Men förlorade kriget 1945 efter stora förluster mot Sovjet och de västallierade." "Blir jag tillfångatagen?" "Nej, du lyckas att fly till Argentina." "Europa, blir den kommunistisk?" "Väst- och Östeuropa delas in mellan de två supermakterna USA och Sovjet." "Jag blev informerad att du har en liten dator som innehåller information om er framtid." "Ja, min Führer." Richtman går fram till Hitlers privata bord och lägger upp sin väska. Han tar ut den svarta lådan, spelar upp samma inspelning som tidigare och säger samtidigt: "Min Führer, jag ger dig framtiden." Kapitel 2. Blitzkrieg 1939. Med en ny avancerad militär, i hemlighet utvecklad under de närmaste 6 månaderna, så hade Hitlers tredje rike gjort sig förberedd på krig. Natten hade kommit och klockan hade precis blivit 01.00
den 1 september. De tyska krigsfartygen utanför Danzig avfyrade mot staden. Luftwaffes superflotta närmade sig och Wehrmacht började passera in i Polen. Blitzkrigsstrategin och taktiken hade blivit uppdaterad från informationen av de 5 tidsresande männen till den ultimata vinnande krigskonsten. Rapporterna från fronten anlände snabbt till det militära högkvarteret i Warszawa, Polens huvudstad, och till allierades högkvarter i Paris och London om så kallade supervapen. Det som tyskarna kallade Wunderwaffe. Detta kom som en chock för de allierade. Frågan dess hur tyskarna lyckats med att framställa dessa nya vapen. Den 3 september deklarerade de allierade krig mot Tyskland och gav sitt stöd för Polen. Därmed hade andra världskriget påbörjats. Senare samma dag deklarerade Polens regering om fullskalig kapitulation till den tyska krigsmakten. Med en snabb och lyckad kampanj i Polen accepterar Adolf Hitler denna kapitulation. Dagen efter möter tyska och sovjetiska trupper för första gången i Polen. Den så kallade Molotov-Ribbentrop-pakten som hade slutits med de 2 nationerna tidigare samma år fortsatte med sitt avtal om att dela upp Polen i 2 delar. Kort efter uppdelandet av Polen påbörjades utbyggandet av dödslägarna runt om i nazi-okkuperade Polen. SS och Gestapo-enheter åkte runt omkring landet och började arrestera oliktänkande och de ansåg vara underlägsna, vilket var judarna. Med framtidens information till hands fortsatte Hitler med nästa invasionskampanj, invasionerna av Danmark och Norge. Den 1 oktober hade kommit. På och då påbörjades operation Westerbrunn. Invasionen av Danmark. Efter knappt 6 timmars stridande så kapitulerade den danska regeringen till den tyska krigsmakten. För att motverka tyskarnas kommande invasion av Norge skickar de allierade kombinerad flottstyrka. Men vad de inte vet är att Hitler har denna information till hands och beordrar sitt superluftwaffe och hans superkrigsmarin främst med användning av hans vargar, de så kallade nya superubåtarna, att stoppa denna flotta. Överlägsna till himmel och hav krossas den allierade flottstyrkan nästan helt och hållet. En total förödmjukande katastrof för de allierade och en total seger av Tredje rikets superflyg och flotta. De få kvarvarande skeppen återvänder tillbaka till Storbritannien. Med denna katastrof till hands så väljs en ny premiärminister i Storbritannien. Winston Churchill. Tillsammans med den nya regeringen i London beordrar han att en ny plan ska planeras ut för att göra Storbritannien redo för kommande slag. Samt göras redo ifall det även skulle bli invaderade, vilket han trodde var möjligt. Inom loppet av en månad så lyckas tyska krigsmakten att invadera och fullständigt ockupera Norge. All form av motstånd denna gång i denna nya tidslinje krossas totalt. Kapitel 3. 1940. Blitzkrig i Västeuropa. Efter de lyckade blitzkrigkampanjerna mot Polen och de skandinaviska nationerna så skedde inga mer slag mellan de allierade och Nazi-Tyskland. Spänningen och väntan på nästa anfall från Nazi-Tysklands supervapen och dess militär hade alla bland de allierade på spänn
och i stor oro. 10 maj hade kommit och det var dags för den nästa stora operationen. Fall Gelbe. Med en ny superpansararmé i spetsen, följt av en överlägsen flygflotta, så kallad Superluftwaffe, invaderar Tredje riket samtidigt på en bred front Holland, Belgien och Luxemburg med totalt 3 350 000 man. Allierade blir totalt krossade på slagfältet av den tyska supermakten. Det går inte många dagar tills en stor skara flyendes allierade soldater ur de olika angripna västeuropeiska länderna ligger omringade i Dunkirk. För att undsätta alla dessa soldater så beordrar Churchill om en räddningsoperation vid namnet Dynamo. Både civila och militära skepp skickas omedelbart mot den franska kusten. Med vetskap om detta beordrar Hitler att man inte ska låta något skepp få komma undan och att alla av de allierade soldaterna i Dunkirk ska infångas eller dödas. Operation Dynamo slutar till slut i total katastrof. Och uppemot 400 000 allierade soldater blir tillfångatagna. Den 13 maj beordrar den franska premiärministern Paul Renaud att Paris är en öppen stad. Kort efter detta avgår han och marskal Pétain tar över. Den 14 maj ankommer de första tyska trupperna in i Paris. Hakkorsflaggan läggs upp på toppen av Eiffeltornet. Tyska jetflyg passerar över Paris. En segerparad av tyska trupper paraderar genom hjärtat av Paris, medan den mera ockuperade fransmännen ser på i sorgsenhet och avsky. Den 18 maj signeras kapitulationen av Frankrike till Tyskland i Compagne, den plats som skrevs på av tyskarna vid första världskrigets slut. Tyska soldater stod uppställda vid platsen. Hakkorsflaggan täckte över det franska segermonumentet från första världskriget. Adolf Hitler och hans andra man Hermann Göring och flera ur den högra tyska militärledningen hade ankommit. I tågvagnen som står på den nya segerplatsen signeras kapitulationen. Den franska nya ledaren Pétain ger sin lojalitet till Tyskland. Vichy-Frankrike har nu blivit skapad och blir en del av axelmakternas allians. Med denna seger i hand beordrar Hitler att nästa invasion och operation ska gå tillväga. Operation Sjölejon, invasionen av Storbritannien. Medvetandes om det katastrofala läge i Europa mot Nazi-Tyskland så gör sig Storbritannien redo för den kommande invasionen. Den 20 maj så håller Churchill sitt allra mest kända tal till britterna. Even though large tracts of Europe and many old and famous states have fallen or may fall into the grip of the Gestapo and all the odious apparatus of Nazi rule, we shall not flag or fail. We shall go to the end. We shall fight in France. We shall fight on the seas and oceans.
We shall fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. We shall fight on the beaches. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. Detta inger en viss moralisk stöd upp för både trupperna och bland de civila. Men tyvärr kommer hoppet att krossas. Den 25 maj sköts iväg den första V4-raketen i omloppsbana runt jorden bärandes på den allra första satelliten. Åtföljt kort efter med ytterligare två styckna V4-raketer bärandes på kameror för att spionera på sina fiender. Med en invasionsstyrka på 1 miljon man påbörjas invasionen av Storbritannien. Klockan hade gått och blivit 06.00 morgonen den 1 juni. Minuterna gick och informationen kom in till Churchills högkvarter i London. Där det stod klart och tydligt att invasionen av Storbritannien hade påbörjats. Plötsligt hördes över varje stad runt om i landet kring de stora städerna över Storbritannien krigslarmen samt utropandes från nationens radioapparater hördes röster som sa i ett direktsänt plötsligt meddelande att den tyska nazistiska invasionsstyrkan var på väg i en massiv armada till både flyg och havs. När de första invasionstrupperna hade landstigit på den södra brittiska kusten kom det under svag beskjutning från de få försvarsområden som låg utlagda längs med stränderna. De engelska försvarare som skulle överleva den första vågen blev vittnen till tyskarnas supervapen. Handhållna laservapen som, när de träffade sina mål, nästan smälte bort människor. I total panik och skräck flydde få överlevande soldaterna inåt land. Inom loppet och knappt en timme så hade man i London förstått att situationen var hopplös och att det var bara en tidsfråga tills även där skulle bli ockuperade. Klockan hade blivit 21:15. De sista kvarvarande militära jaktflygplanen ur den brittiska Royal Air Force, RAF, hade blivit förintad av den överlägsna superjaktflygplanen ur Luftwaffe. Hermann Göring hade lovat från början av kriget att hans Luftwaffe skulle segra i skyn över britterna. Längs med hela den brittiska kusten från söder till norr låg de tyska superubåtarna och vaktade varje hamn. Klockan hade gått och blivit 11.00. De få som tittade ut genom sina fönster i London hörde hur tyskarna närmade sig. Pansarvagnar, lastbilar, jeepar och snabbt marscherande trupper hördes komma närmare och närmare för varje minut som gick. I hemlighet hade kungafamiljen och Churchill med hans kabinett lämnat staden mot Skottland för att sedan kunna, om möjligt, fly till Kanada. Till slut syntes det till. Tyska pansars, Wehrmachtsoldater och SS-enheter, åtföljt av en skugga och en massiv flygarmada, kommandes över Londons himmel. Slaget om Storbritannien var förlorat. Detta var början på den nya världsordningen. Gata efter gata, kvarter efter kvarter, passerade tyskarna förbi tills de hade nått Trafalgar Square. En av de kvarvarande utländska diplomater i London var Joseph P. Kennedy Sr., fadern till det framtida John F. Kennedy. Tillsammans med hans personal tittade ut genom fönstret från den amerikanska ambassaden mot de passerade tyska trupperna. Viktiga nyckelbyggnader säkrades och togs över snabbt och framförallt SS-trupperna. Gatorna i London låg i öde medan folket väntade in det värsta från sina nya härskare. Klockan hade till slut gått och blivit 11.45, alltså 11:45, och den tyska
överkommandot i Berlin blir notifierad att London var nu under tysk kontroll. Officeraren som passerar meddelandet direkt till Führern i kansliet säger så här: "Min Führer, London har fallit." Führern slog sin högra näve i bordet och svarade i en hög uppspelt ton: "Jag har det nu, Churchill." Med övertagandet av London och med tyska trupper fortsätter dess upp längs med resterande Storbritannien. Övertas de vanliga civila engelska polisenheterna av SS. De nazistiska raslagarna implementeras i stort sett med detsamma över alla ockuperade delar av Storbritannien. Storbritanniens flagga, Union Jack, blir borttagen från alla platser och ersatt med hakkorsflaggan. Nazistiska propaganda affischer läggs upp runt omkring gator och torg, samt stora affischer med Adolf Hitler och med slogans och texter, som står till exempel så här: "Obedience to the Führer, obedience to the thousand-year-old Reich." Annan slogan var så här: "When you see them, report them. Aryan Englishmen and women, it's your duty to cleanse the Reich from all its enemies." Ett redan välkänt dokumenterat nedskrivet dokument hade delats ut till alla SS-trupper och Gestapo-agenter som var utstationerade i det numera ockuperade Storbritannien över vilka personer som skulle arresteras och skickas till lägren i Polen. Planen för London var att den skulle bli ett gigantiskt slavläger. En väg, så kallat, rättare sagt, en vägg runt staden skulle byggas upp av tvångsarbetare från London och runt omkringliggande städer. De kvarvarande parlamentarikerna i London hade vid ett tiden blivit infångade av SS-trupper och tagna direkt till parlamentet. När dessa parlamentariker hade anlänt till parlamentets byggnad kunde se hakorsflaggorna hängandes på varsin sida av ingången till byggnaden. Och tungt beväpnade soldater, främst SS-trupper i svart, vaktades runt omkring byggnaden med sina schäferhundar skällandes mot de brittiska parlamentarikerna. Jetflyg från tyska Luftwaffe kunde höras passera minut efter minut medan det gick in i parlamentbyggnaden. Kort efter att de 650 stycken parlamentariska politikerna och 200 lorder hade samlats in i hjärtat av byggnaden öppnades dörren upp. Inkom en SS-officer med 200 SS-män bakom sig. De brittiska politikerna och lordsen stelnade till och tittade tysthet mot SS-männen. Den främre SS-officeren tog av sig sina svarta läderhandskar och tilltalade de infångade: "Jag är SS-obergruppen Führer, Otto Kellermann. Välkommen, mina herrar. Som ni har förstått vid det här laget så har ni förlorat kriget. Er kära RAF har blivit förintad av våran överlägsna Luftwaffe. Kungahuset och Churchill har lämnat London. All form av fortsatt kamp mot det tusenåriga tredje riket kommer att mötas hårt." En av de arresterade politikerna tog ett kliv fram och svarade tillbaka argsint: "På vilka grunder har ni rätt att göra detta, era nazistiska avskum? Vi kommer inte lyda er. Detta är fortfarande engelsk mark." Kellerman går sakta fram mot den engelska parlamentarikern och svarar kallt: "Engelsk mark? Ni kommer inte att lyda oss. Men förstår du inte, herr parlamentariker? Det gör ni redan." Kellerman vänder sig om och säger till de två andra SS-männen på tyska: "Ta in det." Direkt efteråt springer 20 SS-soldater i svart in med varsitt maskingevär, radar upp sig mot de infångade britterna och siktar in. En av männen skriker ut: "Vad är detta för något? Herregud, det kommer döda oss!" Kellerman ställer sig på den yttre högerkanten av de uppställda SS-soldaterna, tar ut sin egna luger
och skriker ut på tyska: Feuer! Soldaterna och Kellerman avfyrar sina vapen. Klockan 09.25 den 17 juni faller det sista brittiska militära fästet Glasgow, Skottland till Tredje riket. General von Manstein ringer direkt efteråt upp till Führern i Berlin och meddelar följande: Min Führer, detta är General von Manstein. Britterna har äntligen kapitulerat. Det verkar som om en viss General Montgomery ledde det allra sista brittiska försvaret. Han gav mig personligt sitt egna vapen som ett erkännande till våran seger över han och de kvarvarande trupperna. Segern hade äntligen kommit. Führerns segertal var redo att höra till det tyska folket från Reichstagen samma dag. Alla i hela Tyskland hade samlats runt radioapparater som fanns i närheten. Berlins gator utanför Reichstagen var fylld av spänning över att få höra sin Führers tal till nationen för en ny nyhet från västra fronten. Livesändningen var igång. Hon kunde höra Führerns steg klavra upp för podiet i Reichstagen. Han började tala. Tyska folket och nationalsocialister, idag exakt klockan 11.25 Berlin-tid, fick ett samtal direkt från västfronten av general von Manstein i Glasgow, Skottland. I detta samtal sa han att det sista brittiska fästet hade äntligen fallit till den tyska militären. Den kvarvarande brittiska generalen Montgomery gav upp personligen till von Manstein. Slaget i Västeuropa, slaget om Storbritannien, är äntligen över. Segern över de västerländska allierade som jag lovat er, mitt kära tyska folk, har äntligen kommit. Från och med denna dag proklamerar jag att denna dag ska kallas Seger över Britannia-dagen. Hitler avslutade med ett heil. Reichstagens medlemmar unisont svarade tillbaka om och om igen tillsammans med ett heil. Führern höjde sakta sin högra hand för att fortsätta sitt segertal. Till de som fortfarande vill slåss mot det tusenåriga riket har jag bara en sak att säga till er. Ni har redan förlorat kampen, för Tyskland har rest sig och är numera en makt som kan aldrig bli krossad. Det tusenåriga tyska riket har övertagit om makten i himmel, land och hav. Till alla ariska britter som fortfarande är lojala till Commonwealthet och Churchill-regimen, det är dags att lägga ner kampen och bli en del av en bättre och fri värld. En riktig frid på denna jord. En fri värld i en nationalsocialistisk värld. Länge lever nationalsocialismen. Länge lever det tyska folket och det tusenåriga tyska riket. Führern skrek ut ett kraftigt heil. Reichstagen och folket svarade tillbaka i glädje med ett enat heil.
Kapitel 4, 1941 och planen mot Sovjet. Senare i september 1940 hade Erwin Rommel för de afrikanska tyska trupperna primärt bestående av pansarvagnar i slaget av Nordafrika intagit den brittiska Egypten. Den 27 september samma månad skrev det italienska fascistimperiet och det japanska imperiet under en pakt med Nazityskland. Axelmaktsalliansen var nu fullbordad och den nya världsordningen hade påbörjats, uppdelningen av de gamla makternas länder. Den 20 november samma år undertecknade även Ungern, Rumänien och Bulgarien samma pakt. Mellan den 1 april till den 9 1941 så invaderas kungadömena Jugoslavien och Grekland av de europeiska axelmakterna. Vid slutet av dessa två kampanjer så påbörjas förflyttandet av primärt tysk militär mot den sovjetisk-tyska gränsen för den kommande invasionen som hade redan planerats ut från början av kriget. I Berlin hade den högsta militärledningen samlats med Führern för att gå igenom planen av invasionen av Sovjet. Führern själv hade namngett invasionen till Operation Barbarossa. Erich Marx ställdes upp inför Führern och resterande generaler och officerare i krigsrummet. En projekterad hologramkarta över Sovjet startades upp i mitten av rummet. Marx började tala. Min Führer, generaler, som ni kan se framför er så har vi en 2900 km lång front att handskas med. Vårt mål är AA-linjen. Detta mål skulle då sträcka sig från Arkhangelsk i Murmansk genom Gorki och Rostov till Astrakhan vid det Kaspiska havet. Den första vågen av invasionen kommer ske i två faser. Fas 1, luftangrepp från vårt primära jetflyg, åtföljt av drönare och V4-raketer mot militära mål och tågräls. Våra spionsatelliter har visat oss att Sovjetunionens flygvapen ligger på tal 14 000 av olika slag i primärt deras europeiska del. Fas 2. En fullskalig landsinvasion. I spetsen av denna landsinvasion kommer då vara just av våra överlägsna pansararméer, åtföljt av andra fordon och marktrupper. När fas 1 och 2 har blivit fullbordad så kommer fas 3 att påbörjas, vilket kommer vara till fångata Moskau, Leningrad och Kiev. Fas 4, den sista fas av hela invasionen, kommer att fokusera på att fortsätta söderut mot de kaukasiska områdena, huvudsakligen Stalingrad och Baku. Vi förväntar oss efter alla dessa faser motstånd, men det kommer lätt att bli krossade. Den totala tiden från början av invasionen till den slutliga målen är beräknad runt 6 månader. Kapitel 5. Operation Barbarossa. Datumet för den stora invasionen hade kommit. Det var den 22 juni 1941. Och klockan hade gått och blivit 01.00 Berlin-tid. Hela 12 500 000 trupper från axelmakterna påbörjade intåget in i Sovjetunionen. Hela 500 divisioner. Detta var världshistoriens största invasion någonsin. Den sista kampanjen mot Sovjetunionen var igång med användandet av den segerrika strategin Superblitzkrieg. Över 5 miljoner sovjetiska soldater blir tillfångatagna inom de första 2 veckorna. Dess flygvapen blir totalt decimerat. Gång efter gång blir dolda sovjetiska divisioner funna och förintade från tyska drönarattacker.
Det tyska superblitzkriget dundrar fram över det sovjetiska fälten mot Moskva. Den 9 juli hade man nått utkanten av huvudstaden. Operation Tyfon hade påbörjats. Angreppet och övertagandet av den sovjetiska huvudstaden. Klockan hade gått och blivit 03.00. Stalin hade insett att slaget redan var förlorat och hade han varit tvungen att fly österut mot Sibirien. Ett litet flygplan för 10 personer väntades på ett övergivet flygfält öster om Moskva. Stalin tillsammans med hans närmaste lojala män tar sig inom kort till Jekaterinburg och fortsätter koordinera den kvarvarande sovjetiska militären mot den överlägsna tyska superkrigsmaskinen. Den lyckade operationen av övertagandet av Moskva fastställs klockan 05.11 samma morgon. Början på slutet av Stalin och Sovjetunionen var här. Vid förhör av kvarvarande officerare av Gestapo får man reda på om Stalin och hans närmaste mäns flykt till Jekaterinburg. När Hitler får höra om detta talar han skarpt till Goebbels och hans närmaste män i rikskansliet. Så, äntligen! Monstret från öst har flytt som en råtta. Med ett övertaget Moskva fortsätter tyska armén och dess axelmaktstrupper mot Leningrad och lyckas överta staden den 25 juli. Med dessa två viktiga städer i sina händer fortsätter man mot Kiev. Den kvarvarande största sovjetiska divisionen som var stationerad i Kiev hade fått sitt öde redan förseglat. Men med ingen stark militär ledning och utomståendes kommunikation om vad man skulle kunna göra eller ifall man skulle slå tillbaks, så var kapitulationen nära. Den avancerade tyska 17:e och 6:e armén tillhördes armégrupp syd tryckte fram med den andra armén in i Kiev. Omringade sovjetiska divisionerna slog tillbaks med allt de hade. Natten mellan den 25 och 26 juli faller till slut efter hårda och blodiga godstrider staden Kiev till Nazi-Tyskland. Med större delen av den europeiska delen av Sovjetunionen numera under Tysklands kontroll så fortsätter man mot Kaukasusområdet i syd och det allra sista i det logiskt viktigaste fästet, Stalingrad. Stalin beordrar att större delen av Sovjets kvarvarande armé måste hålla staden till varje pris som bär hans viktiga namn. Samtidigt som den tyska krigsmakten rullar fram mot Stalingrad så lyckas man detonera den första atombomben ur tyskarnas hemliga atomvapenprogram i Ohrdruf-testanläggning den 27 juli samma år. Det hade gått och blivit klockan 10.55 den 7 augusti. Hitler kontaktade direkt von Paulus med orden att det ej får korsa armén över floden Volga. Oförståendes av denna konstiga order när det stora segern ligger i deras händer gör von Paulus det som hans führer har beordrat. Samtidigt som deras korta samtal avslutas beordrar Hitler att den första V4-raketen bestyckad med en kärnladdning ska avfyras mot den sovjetiska kontrollerade kvarvarande delen av Stalingrad. Inom loppet av 5 minuter högt upp i jordens atmosfär färdas V4-raketen och faller till slut över Stalingrad. Ett kraftigt ljus bländar alla från den tyska armén, åtföljt av en kraftig vind och dundrande dån. Detta var det hemliga vapnet. Detta var stunden. Ett svampmål reste sig högt över de kvarvarande byggnaderna. Det bländade ljuset försvann och von Paulus och den tyska 6:e armén såg med stor förvåning över det förintade landskapet. Mein Gott i himmel, Gud i himmelen, vad var det, sa den korporal. När det stora svampmålet hade försvunnit så ringer von Paulus upp till högkvarteret i Berlin för att tala med Hitler. General Paulus rapporterar som fyren på den andra änden. Mein Führer,
min führer. Det ser ut som det kvarvarande sovjetiska armén på andra sidan Volga har blivit förintad av en kraftigt vapen. Inte bara ett kraftigt vapen, utan en bestyckad raket med en laddad atom. Detta är atombomben, herr general, svarade Führer. Han fortsatte med att säga. Från och med denna stund är du numera tillhörandes rankningen fältmarschall. Fortsätt mot Uralbergen för den sista segern, avslutade Hitler. Viel Dank, mein Führer. Tack så mycket, mein Führer. Ja, mein Führer, svarade den nya fältmarschallen. Med denna chockerande nyhet till sitt förfogande sätter sig ner den numera fältmarschallen von Paulus och tittar mot von Manstein. Manstein ser hans ansiktsuttryck och svarar, rättare sagt, frågar. Vad är det, Paulus? Paulus svarar tillbaks. Vi har nu till vårt förfogande atomvapen, herr general. Och jag är numera fältmarschall. Nyheten från Stalingrad når snabbt världens nyheter. Den överlevande Winston Churchill sitter i ett hemligt möte i Washington D.C. i Vita huset med president Roosevelt när en underrättelsetjänsteman springer in och meddelar om nyheten. Tyskland har släppt ett atomvapen över Stalingrad. Herregud, svarade presidenten. Ja, då har det äntligen gjort det. Hitler kommer vinna detta krig i slutändan i alla fall, svarade Churchill. Inom loppet av 3 veckor faller den resterande Kaukasusregionen i Östeuropa till Nazi-Tyskland. En vecka innan den 7 december 1941 beordras alla amerikanska ambassader runt omkring den nazistkontrollerade Europa att bränna all material och återvända till USA. Det hade gått och blivit den 11 augusti. Klockan var 06.00 i den amerikanska staten New Mexico. Platsen var testplatsen för USAs hemligaste vapenprogram, Manhattan-projektet, vars mål var att framställa atombomben i kampen mot axelmakterna. Det första testförsöket av sin egna byggda atombomb blir en succé i White Sands öknen. Den 25 augusti träffar ytterligare 2 kärnvapen bestyckade V4-raketer de sovjetiska städerna Chelyabinsk och Jekaterinburg. Stalin och den högsta sovjetiska militärledningen blir förintad i angreppet mot Jekaterinburg. Kort efter detta anländes bärandes med en vit flagga en grupp sovjetiska generaler och deras kvarvarande soldater till den närmaste tyska militären. Nyheten om detta når världen och det japanska imperiet drar detta till sitt förfogande och invaderar resterande Sovjetunionen. Hitler lovar att hjälpa imperiet deras asiatiska krig och i Stilla havet. 06.00 morgonen den 7 december angriper det japanska imperiets flotta den amerikanska militärhamnen i Hawaii i ett överraskningsmoment. Vad imperiet och Tyskland ej vet är att en annan grupp tidsresande män, en större mängd, anländer runt samma tid till USA och har i hemlighet hjälpt till att bygga upp en liknande överlägsen ny militärstyrka för att lyckas slå tillbaka ifall det skulle bli angripna, vilket har nu skett. Till det japanska imperiets överraskning så förintas större delen av deras överraskningsflotta. Med detta avslöjande inser Hitler att även Amerika har fått tillgång till tidsresare och lyckats bygga upp en liknande stark styrka i hemlighet. För att motverka USAs möjlighet att angripa Tyskland så behåller Hitler att avfyra 3 V4-kärnvapen laddade raketer mot Midway i Stilla havet, San Francisco i Kalifornien och Norfolk militärhamn. Det träffar alla sina mål. För att motverka framtida kärnvapenangrepp mot Amerika så sänder man 2 långdistans strategiska bombflygplan
mot Island, där en massiv tysk kärnvapenmissilbas och en stor del av dess flotta ligger till. Det massiva amerikanska angreppet får Hitler att bli ursinnig av ilska och beordrar ännu ett angrepp, denna gång mot New York City. Men till hans förvåning blir nästa V4-raket nedskjuten över Atlanten. Förståendes att varken de allierade eller Tyskland och dess axelpartners ej kan segra mot varandra, bestäms då att ett undertecknande fred måste ske. I grund och botten blir en förödmjukande fred för USA och de allierade, då Tyskland och det japanska imperiet kommer ut som segrarna ur denna konflikt. Den 11 december anlände propagandaminister Josef Goebbels, Rudolf Hess, Erwin Rommel och Sepp Dietrich till Washington DC i ett av Tysklands senaste långdistanstransportflygplan. President Roosevelt sitter i Vita huset och väntar spänt med sin kabinett med stor avsky på de nazistiska representanterna. På vägen från flygplatsen till Vita huset står upprördade tusentals amerikanare längs med gatorna för att kunna se på de nazistiska segerherrarna. Klockan hinner bli prick 11.00 amerikansk östkusttid. Den amerikanska tyska bilkortegen anländer utanför entrén till Vita huset, varvid nazistiska representanterna blir inledda genom byggnaden och till slut in i presidentens ovala rum. Både amerikansk och tysk presskår finns med i rummet för att dokumentera det historiska mötet och undertecknandet av fredsavtalet. Efter att mötet och undertecknandet hade blivit klart lämnar den nazistiska delegationen Vita huset och åker direkt tillbaka till Berlin. Klockan hade blivit 12.00 och president Roosevelt var redo att tala till sin nation. Mina kära amerikaner, idag så anländer representanter från Tyskland till vår nations huvudstad. Jag och deras representanter undertecknade fredsavtalet. Ett fredsavtal för att få slut på denna hemska konflikt som drabbat hela världen. För att undvika framtida amerikanska liv och framtida atombombsangrepp över våra städer från en mäktigare nation, så har jag därför accepterat detta fredsavtal. Och att denna fred som har numera blivit undertecknad var den enda räddningen för vår nation. Från och med denna förmiddag klockan 11.15 östkusttid så är USA och dess allierade och Tyskland med sina axelpartners ej längre i krig med varandra. I detta avtal har jag gått med på att dra tillbaka våran hela hjälp till allierade oavsett vad. Samt att Amerika ej kommer lägga sig i det sydamerikanska politiska spektrumet och helt och hållet dra sig tillbaka från Stilla havet. Alla grupper som vi har haft under vår kontroll kommer gå till japanska imperiet, det vill även säga ögruppen Hawaii. Må denna fred vara för alltid, må vi aldrig mer se dessa massförstörelsevapen vi använder mot vår nation. Må vi leva i frihet. Gud välsigne detta fredsavtal. Gud välsigne Amerika.